Finns det för övrigt något mer patriotiskt än att investera tungt i att dra landets anseende i smutsen? Det är en rimlig fråga. Sverigedemokraternas tv-program. Alltså, jag tycker att det är väldigt bra att man skriver att det är Sverigedemokraternas tv-program. Därför att det är ganska många som inte vet att Riks är Sverigedemokraternas... och jag menar, så att det här är ju public service. Alla Sverigedemokraterna skulle man kunna uttrycka. Mm. Första programledaren är Eva... jag tänker inte ens försöka. Tidigare företrädare för Forum för demokrati i Nederländerna. Svensk, så att man har alltså anställt den. Och det här är alltså en ganska känd, ganska extrem höga personligheter från Nederländerna. Som man har anställt för att göra program på engelska. Som ska rikta sig framför... Man säger inte att det ska riktas till en internationell publik. Men det är ganska uppenbart att det, liksom, det blir ju det som blir lite av satsningen när man gör de här grejerna. Alltså att man försöker knyta de olika nationalistiska rörelserna tillsammans, men även i mediasammanhang. Alltså även att man försöker koppla ihop olika nationella medier. Programmet Let's Talk About It ska visas i SDs kanal Riksveckovis, något som även Dagens Opinion berättar. I första programmet pratade Eva bland annat om skjutningar och sprängningattacken i Vetlanda och hånade svensk polis för att inte berätta om etnisk bakgrund. Programmet ska nå en internationell publik med främst svenskar enligt Wallerstein, som anser att det kan vara intressant med internationell perspektiv på Sverigebilden. Satsningar går i linje med det tidigare försök att sätta en negativ bild av Sverige i omvärldens ögon. Vi såg det även när Jim Åkesson var ute vid den grekisk-turkiska gränsen och delade ett flygblad. Så det här är ju ingenting nytt på det sättet. Det här blir alltid lika roligt när de människor som säger sig vara patrioter och de enda som bryr sig om Sverige och är Sverigevänner och så vidare är de som tycker att Sverige är absolut sämsta landet att leva i och gärna går ut i internationell media och pratar om hur dåligt Sverige är. Ska vi titta på, vi kan frågan är om vi ska ta, jag tror att vi gör så att vi hoppar in och tar hela. Då är jag ändå gett dem klicket så att... Ja, jag har gett dem, alltså 50% av det. Nej, men man ska komma ihåg att Riks är stort, alltså det här 50 000 views. Riks har på nästan nolltid växt ifrån 0 till 33,5 tusen subscribers och är ett rakt SD-organ. Vilket de har ju haft en viss skydd av att de andra tidningarna, även om de har varit styrda av SD, alltså folk som har varit partiaktiva eller tidigare eller så vidare, det har kanske inte varit helt direkt finansierat av. Sweden, once the land of the Vikings, now arguably the most socialist and politically correct country in Europe. My first week here has been interesting to say the least. Om ändå. So, let's talk about it. I'll be ja, jag gillar att man direkt börjar med att försöka och så här jaga efter vikingar. Alltså du vet jag tror ingen har koll på vad vikingarna egentligen var och gjorde och hur de såg ut och deras kultur är så romantiserad, de här cirklarna, att det är helt sjukt. Men okej, okay, fair. Mm. Discussing my personal experiences so far with my colleague Emmy in just a second. But before we do that, let me start off on a more serious note. In my first week here, Sweden got startled by a violent knife attack. An Afghan man, age 22, started stabbing into people in Vetlanda, a small and quiet town in the south of Sweden. The attacker wounded 7 people. 3 of them were injured very badly. The Swedish Prime Minister, Stefan Löfven, commented via Facebook that he was appalled by the horrific act of violence. Following a statement that we are, and I quote, reminded of how fragile our secure existence is. So we are reminded of how fragile our secure existence is. Could that maybe, just hypothetically of course, have anything to do with the fact that the Social Democrats have been pushing policies that have turned Sweden from a safe and functioning country into a country with no-go zones in every major city? Alltså, gud. Det där är jag lite nyfiken på. Jag är redan rasande. Är inte det någonting som borde gå att anmäla till pressombudsmannen? För det där är ju inte sant. Nej, alltså för det första så är det ju sådär... bara det där påståendet. Socialdemokraterna har förstört det trygga Sverige. Men det är väl Socialdemokraterna som har byggt upp det trygga Sverige också, ditt jävla flan. Och för det andra, det finns no-go-zoner i alla stora svenska städer. Det är inte sant, det finns ju något som... Det har blivit debankat för typ 4-5 år sedan. Jag vet inte hur många gånger. Alltså det är en sån... Jag menar, jag bor ju... Liksom, nu är jag ju mest här, nu är jag ju mest i studion under coronakrisen. Men annars, jag menar, jag är ute i Hässelby. Jag är ute i, liksom, det är bara sånt fruktansvärt skitsnack. Vår integrationspolitik är under all jävla kritik. Mm. Det har vi skött
fruktansvärt dåligt. Men att hålla på så här konstant. Och det här, alltså det här kommer jag ihåg på tal om Sverigebilden. Det här var ungefär vad jag fick bemöta dagligen när jag var utomlands när någon pratade om Sverige. Jag menar, du var ju så här, jag har hört att muslimerna tar över hela ert land. Och jag bara, jag har inte varit där, jag har ingen aning. Men jag menar, jag kan säga, när jag kom hem, det är inte riktigt så jag upplever det hela. Om vi ska vara helt jävla ärliga. Och då är jag ändå ute i det. Det känns som att det är så extremt många människor som faktiskt inte överhuvudtaget befinner sig i de områdena som är där och uttalar sig om hur fruktansvärt det är. Liksom. Det finns ju även den här jätteroliga sanningen om Södermalm, vilket är min favorit tror jag. För dels så är ju Södermalm hela medborgarplatsen är helt övertaget av muslimer och det är våldsbrott där hela tiden och det är livsfarligt att vara där. Men samtidigt så är ju Södermalm också där alla mediamänniskor bor som aldrig ser några invandrare. Mm. Det är så här, det finns så mycket. Jag bor på Söder och det är väldigt blandat. Men vet du vad jag faktiskt framförallt ser på Söder som jag inte såg ute i Farsta strand? Folk på gatan ler. Brå har ju släppt en ny rapport och det är mycket det här som man baserar mycket på. Och vi ska gå in och nörda de här. Vi ska faktiskt gå in och, men det ska vi inte göra nu. Men vi kommer komma till ett avsnitt där vi ska gå in och verkligen gräva lite grann i substansen. Hur många fler mord är det egentligen om vi tittar? Hur många om vi jämför? Och hur ser det faktiskt egentligen ut? Därför att det är en extrem överdrift av så många saker. Och det är så fruktansvärt vinklat. Vi kommer till också en riktigt speciell take här. It's just a fight. I mean, Stefan Löfven might talk about this as if it's some sort of natural disaster coming out of nowhere, like being hit by lightning or something. But according to official government statistics, a third of all Swedish people feel unsafe in their own neighborhood at night. So the Swedish citizens are pretty much reminded of how fragile their secure existence is every single day. Man skulle kunna säga så här, bara för att fortsätta med det här. Ja, det finns problem. Jag vill bara säga att det är ingenting som jag vill förneka. Men jag har varit i en rad olika länder där man har problem. Jag menar problem på riktigt. Ja, men alltså, vad fan? Det är väl klart att folk... Nu vet jag inte vilken undersökning hon refererar till, men det spelar egentligen ingen roll. För att det är väl också klart att om personer... Om liksom media till exempel rapporterar väldigt mycket på såna här grejer så kommer folk att bli mer otrygga. Ja. Sen är det så här, vad fan, det är väl ingen som någonsin har känt att det är helt... Alltså, bor du i en stad? Det är klart att du så här, när du är ute och går på natten, att du bara, ja, men jag ska vara lite försiktig. Allting annat vore ju efterblivet. Alltså, det säger ju ingenting om hur tryggt eller otryggt det faktiskt är. Utan det har ju mer att göra med att om du är ute på natten och går så är du liksom, känner du att jag måste vara lite för sig. Jag vet inte. Men varför lyssnar vi ens på det här? Är en jävla invandrare som när kom hon till Sverige? Typ 2 veckor sedan. Vad fan vet hon om Sverige? Om svensk politik? Hon har väl ingen koll på det? Nej, alltså det här är ju SVT. Det är den fortsatta satsningen på att göra det riktigt svårt, helt enkelt. Alltså för att göra att obfuska. Och jag menar, jag förstår det här. Det är bara det att det blir på något sätt så komiskt. För det är så snott ifrån USA. Och talking pointsen där är faktiskt, tycker jag, där finns det betydligt mer tyngd i en del av de här grejerna. Och här blir det bara befängt. Ja. För i USA så har du ju en helt annan mordfrekvens. Alltså i Sverige... så har ju antalet dödliga våldet har ju gått ner sen 70-talet, om jag minns rätt. Alltså, så här, vi har ganska tuffa gäng i Sverige och så vidare, och det kan vara hårt för polisen, men vi har inte MS-13, vi har inte Crips and Bloods. Vi har inte getton på det sätt som man har ju. Alltså, där finns det ju faktiskt någonting att vara alarmistisk om. Här blir det ju verkligen töntigt, därför att deras no-go-zoner är så här, ja, det finns en gård där det hänger gängsnubbar som man inte vill liksom gå och störa, och det är inte bra heller, men det är inte no-go-zoner på det sätt som man försöker måla upp det som. Jag vet inte, det är bara så här, ja, och det är lite som du säger, alltså, om man sitter och följer sån här media konstant, så blir man ju skiträdd. Det är en sån självuppfyllande profetia som är så himla onödig och som bara styrker det här. Och det är ju det liksom. Och ska vi motverka den typen av utveckling, så är det precis omvänd tanke man bör ha. Och inte gå omkring och vara rädd och tro att man inte kan vara ute. Men gå och möta folk liksom, och prata med människor, träffa folk och förstå att det faktiskt inte är som det är. Lära känna folk från andra ställen.
liksom gå ut och sätta sig i Rinkeby, ta en kaffe och snacka med folk. Hon kommer ju in och kör nästan alla talking points på en, i ett långt svep som hon har fått här. Men och hon är ju bara där av enda anledningen att hon är jättevacker, pratar jättebra engelska och är känd inom kretsarna sedan innan. Mm. Det här går våra skattepengar till, det säger. Ja, alltså det är det jag menar liksom. Och det är samma sak liksom i det vanliga Riks. Det är liksom, nu, jag skulle vilja se i deras relation hur många som är kvinnor bakom kameran. Ingen skulle jag säga. Alltså det luktar sexism om hela det där. Men det är ju liksom, det är uppenbart de enda man har rekryterat från Ankar är unga snygga tjejer. Vilket är den grupp som inte röstar på SD. Ja. Nej, jag vet. De röstar på KD. Be in their heads, right? Because it's not like Sweden has reached a peak in violent knife crime, shootings and bombings over the last few years now. Has it? Men all right. Det har vi inte. Det här är lögn igen, på riktigt. Alltså det är ett väldigt ihopsmetande av fakta. Du ska få se om fortsätter. Alltså det är väldigt mycket överdrifter. Utgivare, de får inte säga vad fan som helst. Vi måste kunna anmäla det här. Jag tycker det är bara viktigt att fler folk debankar det och faktiskt går igenom det. Det tror jag är asviktigt. Statistiken kommer vi inte hålla på alldeles för mycket med idag. Däremot så kommer vi som sagt göra längre om det, därför att vi har inte tid med det. Jag vill framförallt hitta uttalanden om polisen här. According to the Swedish police force, over the last couple of years, the amount of explosions in Sweden had risen to a level not seen anywhere else in Europe. Shooting. Ja, jag ska bara det är inte, du får mäta på lite kreativa sätt då. Men vi kan gå igenom det där någon annan gång. Have increased by 10% in one year alone from 2019 to 2020. And today actually a study came out by the Swedish National Council for Crime Prevention that concluded that the year 2020 was in fact the deadliest year Sweden has seen since they started their service. Så jävla hemskt där. Flytta hem igen då. Nu jävlar, nu kommer nu vakna upp och säga what fucking year is this. Men det är också lite så här, jag hatar på invandrare och ber folk flytta hem. Jag hatar inte på invandrare, men jag tycker inte att du kan komma till ett land och sen säga det här landet är skit, det är ett jättedåligt land. Så men det här men är inte betalt för att säga det. Hon har ju betalt för att göra men just hon är ju så här, det är inte en person som har flytt från sitt hemland. Där kan man ju säga så här, okej, du hade inte så mycket val, du var tvungen att fly från ditt hemland. Du är här, jag förstår att du kanske inte är supernöjd med det. Mm. Det här är en person som med liksom helt frivilligt har flyttat hit för att hon kan tjäna mer pengar här. Mm. Och ska sitta och gnälla på landet. Så det är så här, men dra hem om det. Här är nationalismen. Är inte det SD-argumentet? Så fort någon jävla islamist säger att ja, men det är så dåligt att alla är så sekulära i Sverige. Så här, men då behöver du inte bo här. Ja, men då kan du säga det till era egna jävla anställda som kommer hit och fittar sig. Åh gud, jag avskyr den här kanalen. Det gör mig så jävla arg. Hatar också PTV, jävla skitkanal. Jävla PTV, jävla skit. Jag blir så stenkastad vänster av att kolla på den här skiten. För det är så jävla mycket lögner. Jag är fortfarande mesmerized av hennes utseende. Herregud, vilken jävla Disneyprinsessa. Jag avskyr bara folk som ljuger. Well, according to the media and the police, the reasons or the underlying causes are found in criminal clashings and gang violence. So since I'm new to this country, I asked around a little bit who these criminal gangs are. Ja, and what är det actually ni? Men vad sitter och säger så jävla mycket om landet då? Om du inte har koll. Vi måste köra det här varje gång. Jag älskar arg Myra. Ja, det här är det bästa. Alltså, men det här, det var precis här hela tiden. Det var precis så här jag blev till när man aldrig får flytta ut. Det var, nej men alltså jag blev precis så här när Tardulf satt på sin stream och tittade på Loai och Pontus Persson också. För de håller också på så här. Och jag är så jävla less på det. Alltså jag blir helt skogstokig. Jag blir bara så här, nej men varför ska jag sitta och lyssna på den här skiten? Du är uppenbart bara dum i huvudet och man borde micka av dig omedelbart. Mm. Oh, vi kommer till en grej som jag faktiskt vill ta upp här. Jag ska vara tyst en stund. So since I'm new to this country, I asked around a little bit who these criminal gangs are and what actually motivates them. But so far, nobody has been able to give me a conclusive answer. Sluta fråga SD som inte har koll på någon, mm-hmm, så kanske skulle lösa det problemet. Det finns ganska många bra svar på det här. Alltså det är alltså, man bara, åh, gud, okej. In the Swedish news reports about gang violence, it's literally never specified who these perpetrators actually are.
Turns out, surprise, surprise, it's because the Swedish police refrain from actually describing criminals in case it would maybe make them sound racist. Det här är också gillängen. Alltså, det här är någonting som... Det här är hela den här skiten. Så här, om polisen är rädd för att uttrycka sig för att de är rädda för att bli kallade på rasister, då bör man följa snut Twitter. Mm. Är du ett... Är du intresserad av att ta reda på exakt alla detaljer om, någon, om ett brott som har gått? Du kan ta reda på det i Sverige. Utan något som helst problem. Det är dock så att stora medier, de publicerar inte en rad olika detaljer om sånt här av... Och polisen går inte ut med det här om det inte anses vara relevant för fallet. Och etnicitet är typ aldrig... Alltså det här är ju samma skit de håller på med. Det så här. Varför har inte Brå statistik på etnicitet på brottslingar? Så bara, ja, därför att vi vet att etnicitet är inte en starkt bidragande orsak till kriminalitet. Därför är det onödigt att föra statistik över det. Det finns ingen poäng i det. Ja. Det finns jättemycket information om brottslingar och var de kommer från, gängkriminalitet och sånt. Men det som är uppenbart plågsamt pinsamt här är att det enda som ni är intresserade av att veta är nationaliteten. All annan fakta, allting annat som kommer ut, det är inte relevant. Man sitter så här, men de vågar inte, de är rädda för att vara... Alltså, nationaliteten kan vara relevant att gå ut med. Men i 99% av fallen är det inte det. Det är inte kopplat till varför någon begår ett brott. Polisens uppdrag är att faktiskt reda ut varför någon har begått ett brott. Och det är liksom reda ut om det är terrorbrott, vilket polisen gick ut och sa nästan direkt att man misstänkte. Utan några som helst. Alltså det var ju det som blev den stora grejen. Eventuellt terrorbrott. Och den bevisningen man hade för det när man gick ut och sa att det var väldigt, väldigt tveksam. Han var brun. Han var brun, liksom. Ja. Det var väl det man kunde ha koll på så tidigt. Och att ett vittne ska ha hört någon säga Allahu Akbar, vilket naturligtvis måste innebära att det är en terrorist då. Liksom, det är bara så här, tolkningen av vad det betyder i Sverige visar snarare på vad de liksom, hur egentligen på många sätt ser ut. Men man kom ganska snabbt fram till att det inte var det. Alla tidningar skrev om det. Två, statsministern och inrikesministern, tror jag, pratade om det. Eftersom de inte skrev om att det var en invandrare så har de inte skrivit om det. För det är bara det man är intresserad av. Bara för att du säger Gud är stor behöver inte betyda att det är terrorbrott. Alltså den kopplingen, jag tror att folk inte fattar det längre. Det är så här, kopplingen från att du måste vara terrorbrott om någon är brun och säger Allahu Akbar. Det är ungefär... Det är liksom, det är så man opererar. Alla som vill fejka en muslimattack är då att skrika Allahu Akbar. Det här är också en konsekvens av att bland annat Sverigedemokraterna medvetet, till exempel Riks, medvetet har försökt omdefiniera muslim till att vara exakt samma sak som islamist. Mm. Och alla som inte dansar våldtäktsmän. Men det viktigaste för att kunna förstå varför ett brott har begåtts, det är att direkt att veta vilken nationalitet personen har. Det ska man veta så här, direkt ska man bara så här hitta fram vilken nationalitet, och polisen ska slänga ut det direkt. För då vet vi exakt varför någon har begått ett brott. Då vet vi exakt. Det är liksom, det är precis vad hon sitter och säger här. Och det är precis vad en arg blatte talar också håller på med på sin kanal. Vi tar inte upp den, för den här blir, jag tycker det är roligare, jag tror att vi kommer, det är roligare att se Myra rasande än mig rasande kanske. Ni får säga sen vilka ni tycker jag kan bli riktigt rasande på när arg blatte talar. Det är inte så, den brottsstatistiken, den mordstatistiken vi har, du måste se den i relation till en befolkningsökning också. Det är extremt många saker du måste ta hänsyn till. Och den är inte absurd. Ja, vi har höga nummer. Vi har inte absurt höga nummer. Redan i 90-talet hade vi mellan 90 och 100, uppemot 100 mord om året. Och det är en hög och jobbig siffra som vi måste komma till rätta med. Men det här hjälper inte. Och bara, nationaliteten, det måste polisen publicera innan de ens vet om den. Liksom, vad har det med att lösa brott att göra? Inte ett jävla skit. Det har med er egna politiska åsikter att göra. Det är liksom, det är där. Och då kan man väl i sådana fall prata om hur man vill lösa problem. Men det är så här, ja. Med de orden så tänker jag vi hoppar över till något.